Och därefter då så kom din första platta? 2004. Ja. Och sen har vi släppt en platta till? Jag släppte en platta till i juni nu då, 2009. Som tyvärr inte finns på så många ställen att köpa, för det är ganska svårt att sälja en platta idag. Den finns på nätet och Spotify och iTunes och sådär. Så det är bra. Har du några tips till någon som drömmer att bli artist och någon som vill bli, som vill hålla på med det du håller på med? Ja, alltså mitt tips är väl sök inte. Don't do it. Jag kan känna lite så här att Fame Factory är ju en grej, och det är en grej att vara med i ett sånt program när du är liksom kanske över 25 och du har lite koll på läget och du har spelat lite innan och du vet liksom. Men för mig kan jag tycka att Idol målar upp en bild som inte är riktigt sann. Alltså. Men så är det klart, alltså har man koll på läget, då kan det ju vara en språngbräda. Alltså, då kan det ju vara, man använder det och gör, alltså, enda målet helga med den lite grann liksom. Men jag tror för de som är så unga, jag tror det är bättre att försöka liksom vara ute och lira lite och skaffa sig lite erfarenhet innan man ger sig in i en sån grej. Jag tror att det kan vara ganska traumatiskt i efterhand. Alltså. Okej, vi skiter i Idol och Fame Factory och allt vad det heter. Och har vi några bra tips då? En svår fråga. Ja, det är en väldigt svår fråga. Det beror på, det finns så många olika aspekter liksom. Men jag började så satt jag på pubbar och lirade covers liksom hemma i Varberg där jag kommer från då. Och sen så någon gång då så hade de någon visfestival och så man visar sig på framfötterna, så att man liksom är intresserad, och så får man komma in och så blir det större spelningar. Alltså de allra första spelningar man gör finns ju inga gager liksom. Det gör man ju för att man själv vill det. Men det är lite så jag har börjat. Sen jag tror det handlar om att man ska våga också. Att man inte ska hålla på och jämföra sig med en massa andra. Utan man har sin grej och man får köra på den. Man får tro på sig själv och liksom stå för det. Och inte hålla på och tänka att men jag ska vara som den eller jag ska vara så. Utan alla är ju unika liksom, i sin konstnärlighet. Liksom. Hur håller man fokus under ett gig då? Har du något tips? Hur gör du? Ja, alltså det kan ju vara väldigt intressant. Speciellt när man är på ett sånt ställe som vi är nu då, på en finlandsbåt. Det var ganska svårt att hålla fokus när det kommer killar utan byxor fram och ställer sig så. Men men sen finns det också de giggen där det är sittande publik och där det är extremt intimt och där det är väldigt viktigt att inte tappa fokus, för då tappar man hela magiken, alltså hela stämningen. Jag vet inte riktigt hur jag håller fokus. Jag tror att jag bara gör det. För att jag väljer också att göra det som jag vill. Jag tror att om jag hade stått här och sjungit dansband, om någon hade tvingat mig att göra det, då hade jag kanske varit sämre på att hålla fokus. Liksom. Men jag väljer att göra det som jag vill, och då får man naturligt ett fokus, tycker jag. Uppvärmning, värmer upp någonting innan gig? Nej, inte direkt. Jag är inte så mycket sådär lalalalala, som alla går runt och håller på. Det är väl kanske dåligt av mig. Det är ju bra att sjunga upp. Alltså, det är jättebra att göra det. Eller mentalt liksom så här. Gå in i sig själv eller något. Men jag är inte så mycket så. Jag kör bara mest. Jag bara kör. Ja, men det funkar väl för vissa, och vissa behöver verkligen värma upp och så vidare också. Men du har väl fokuserat så mycket innan också med dina låtar och så vidare. Så att. Fast jag tror att det är att jag är sån anti inte förbereda mig, utan jag bara wow, kom igen. Det ska vara spontant. Jag tror att för att jag är så jäkla rädd att fastna. Jag har sett så många som har liksom, de har vissa så här som idrottsmän liksom, och måste ha de halstabletterna, de ska vara så måste jag dricka 3 klunkar vatten och sen så måste jag göra en speciell grej, så att det blir att du fastnar i ett, det blir som ett missbruk till slut. Och kommer du då i en situation där du inte har de här speciella halstabletterna eller vad det nu är, så får ju de panik liksom, och kan inte göra ett bra gig. Och det är ju rädd för att det skulle bli så. Det, jag menar, du måste ju kunna
du måste kunna framföra och leverera din musik oavsett vad det är för sammanhang eller var du är någonstans liksom. Så. Men det är återigen det att du är dig själv då. Du värmer inte upp och är inte så att du kliver upp och är dig själv. Kanske är så. Så då kan vi ju säga att slutsatsen är att man ska vara sig själv, tro på sig själv och köra på. Tack så jättemycket, Sara.